och välkommen till den här videon. I den här videon tänkte jag att ni skulle få vara med mig när jag julpyntar mitt rum. Idag är det lördag den 28 november. Imorgon är det den 29 november, söndag, första advent. Och jag tycker att till advent så ska man ha det julpyntat i hemmet. Så då tänkte jag att jag skulle julpynta mitt andra rum i den här videon. Jag har ju redan en julpyntarvideo på min kanal. Om du har missat den så är det bara att klicka på i det här. Och så länkar jag i beskrivningen. Ni får absolut inte missa den videon. Idag så tänkte vi gå ut lite på stan och kolla lite grejer. Och då tänkte jag att det var ett perfekt tillfälle för mig att kolla efter lite extra julpynt. Allt julpynt som jag kommer ha i mitt rum är helt nytt. Jag köpte det i år. Förra året i mitt rum så hade jag inget julpynt. Och det gamla julpyntet är i vår sommarstuga. Det är det jag har i det rummet. Så att allt är helt nytt. Och för att allting är helt nytt så har jag inte så mycket. Det var nu när det är corona också så är jag aldrig på stan överhuvudtaget. Så att... alltså, jag får ta de tillfällena som jag kan och hitta något julpynt. Så det har blivit lite, men det är inte tillräckligt. Absolut inte, tycker jag. Så jag måste leta efter lite till. Jag tänkte att jag skulle börja med att ta ner allt julpynt jag har och lägga på mitt bord. Så att jag kan ta en bild så jag vet nu när jag är ute på stan vad jag har. För att jag har ju såklart glömt lite vad det jag köpte. Jag köpte lite för en typ månad sedan. Så att jag har ju glömt. Så det ska jag göra nu. Innan vi börjar med videon, glöm inte att prenumerera på min kanal. Och klicka på klockan så att du får notis varenda gång jag släpper en ny video. Och du vill absolut inte missa det. Och glöm heller inte att klicka på tummen upp om du gillar den här videon. Men nu tar vi ner julpyntet. Okej, så här precis utanför mitt rum så har jag min första garderob. Och här har jag dessa fina granljuslyktorna som jag köpte på Laghav. Som den innan gick sönder så jag fick köpa en till. Så det är det första jag har. Här i min andra garderob. Det här är väldigt svårt att filma för att det är väldigt smart. Så jag kan inte sätta kameran här för det är en vägg här. Men här uppe har jag en pose från Hemtex som är jättestor och fylld med julpynt. Så jag tänkte att jag ska ta ner den. Jag började gå in i Zara Home, så gick jag till Lagerhaus och sen jag är inne i på H&M Home. Jag hittar ingenting. På Zara så hade de typ bara så här vitt och guld och silver. Jag har det typ sånt jag har nu. Jag vill ha mer rött för att jag har en kudde eller ett kuddfodral som är rött. Och då kommer jag har rött i mitt rum oavsett och så har jag en filt som är röd så att jag vill ha liksom rött såhär riktigt tomtar och sånt. Men alltså man har ju inte det längre men det är det jag vill ha så det är väldigt svårt att hitta någonting som passar mig. Så att jag har inte hittat någonting än. Jag ska fortsätta leta så jag vet inte var det finns riktiga tomtar någonstans när det egentligen inte är det som är mode längre. Så ja. Mamma och pappa gick till rum 21. Så jag är på väg dit nu. De skulle kolla på någon spegel eller någonting.
där så gick de i förväg för att de var inte intresserade av att kolla på julpynt. Det var ju mest jag, så att nu är jag på väg dit. Där har de ju också julpynt, så ska jag kolla lite där också. Där lär de dock inte ha tomtar, så det är ju väldigt tråkigt. Men ja, jag ska kolla och så får vi se om jag hittar någonting eller inte. Julpyntet. Det jag tänkte att jag skulle börja med är att ta ner det jag ska ha ner av det pyntet jag har nu och lägga in det i papper som jag har här. Jag fick mina andra pynt som jag hade, julpyntet, fick jag i papper. Jag köpte det, så jag har massa papper som jag kan slå in det i så att det inte går sönder. Så jag tänkte att jag skulle först ta ner och sen slå in det i papper. Som ni kan se så tog jag inte ner så jättemycket. Jag behöll alla mina parfymer och min deo, det behöver jag ju. Och sen där jag har mina smycken. För att ja, det har jag inte köpt något annat där jag kan ha det. Och sen renarna. För att jag tyckte att det var lite Christmas vibe i det. Och så behöll jag också E1 för att det är... I ett är det lampor i så att jag kan tända den, och lampor tycker jag säger väldigt mycket om julen, så att det behöll jag. Då börja och pynta. Så jag tänker att jag börjar med att sätta det pyntet jag ska ha i de här tre hyllplanen. Sätter jag där först. Det där var faktiskt allt jag har köpt. Alltså jag vet det är jättelite och jag vill verkligen ha så mycket mer. Men det jag vill ha tomtar. Jag vill kanske ha något Lucia-tåg eller någonting med Lucia att göra. Men tomta finns inte längre för att det är inte det man ska ha längre, och då har inga butiker det. Och Lucia, så jag har inte hittat någonting. Så att alltså, jag är ingen sån som vill ha det julpynt som är i trendar nu, så att då är det svårt att hitta. Men jag ska fortsätta att leta hela denna veckan. Imorgon ska jag ta och fixa min säng, byta till mina jullakan, byta mina prydnadskuddar till julkuddar och byta min filt. Så det får ni hänga med på imorgon. Nu är detta nästan en vecka senare. Det var nämligen så att jag kände att jag inte hade tillräckligt med julpynt, så jag ville köpa mer. Så jag tänkte att jag skulle fortsätta den här videon en annan dag när jag varit på stan och shoppat lite fler julgrejer. Nu har jag gjort det, eller igår så var jag och mamma på stan och shoppade lite julgrejer.
Jag gjorde en vlogg, så det är bara att klicka på i:et, så får ni jättegärna checka in den vloggen, eller och klicka i beskrivningen så har jag lagt en länk där. Nu har jag precis satt upp allt vi köpte igår och allt det andra. Det satte jag ju upp i lördags, det andra, men det jag köpte idag har jag satt upp nu. Och nu tänkte jag att jag skulle visa en före och efter video på mitt rum. Hoppas verkligen att du tyckte om denna videon. Om du gjorde det får du inte glömma att klicka på tummen upp så att jag vet att du tyckte om denna, så kan jag göra en liknande video som denna i framtiden. Du får heller inte glömma att prenumerera så att du slipper få upp mig på rekommendera och inte alltid kunna se mina videos för att du inte prenumererar. Och så får du heller inte glömma att klicka på klockan så att du också får notis när jag släpper en ny video och du vill absolut inte missa en av mina videos. Så hoppas jag verkligen att du kommer att kolla på min nästa video. Hej då!